Pranky Pranky. Edith. Mm. Hon är 8,5. Jaja, och hon är från Esbo och har skrivit en låt som heter Mood. Och hon är en av deltagarna i MGP 2019. Precis. Så. Och hon diggar musik och hon har dansat ballett. Yes. Och det passar ju bra. Det passar väldigt fint. Mm. Ska vi köra med pranken då? Vi kör med pranken direkt här. Haha. We are calling Esbo. Jenny. Ja, hej, ska jag få prata med Edith? Ja, det ska du få. Hallå? Hej, det är Inger från Vattenverket här. Jag har hört att ni har problem med ert vatten och jag skulle vilja att du, Edith, kan gå och titta vattnet. Kan du gå till en kran? Ja. Kan du se på vattnet, eller kan du smaka på vattnet och se om det ser annorlunda ut? Och om du undrar varför inte vi tar det här med din mamma så är det för att vi tänker så här, vi vill inte liksom göra vuxna något oroliga. Okej. Okay. Okej, okay, ja. Jag smakar på vattnet. Smakar det vanligt? Ja. Ja, för det är som att det är nämligen så att ett avlopp har korsat med dricksvattnet, så det kan i värsta fall hända att du druckit kiss. Eller så om du kollar hit mot skärmen så var det där bara ett boost, för du är med i MGP 2018! Ja, du kan sätta bort telefonen. Mamma. Ja, förlåt Edith, det var bara en busringning. Du har inte druckit kiss. Alltså. Du har inte gjort det. Du är en av finalisterna, Edith. MGP 2018. Åh. Hur mår du? Du blev helt stum. Berätta, hur känns det? Bra. Är du pirrig? Nej, lite. Ja, kanske. Tänk dig, Edith. Du ska få stå på den stora scenen i oktober och uppträda med din låt Mood. Ja. Härligt. Det kommer lite glädje. Hoppa och skutta. Vill du skrika? Du får skrika om du vill. Vad kul. Du har ju då skrivit den här låten Mood. Kan du berätta lite vad den handlar om? Att våga göra saker. Mm. Men att våga få med MGP, det är ju ett mod. Ja, det är nog modigt gjort att skicka in låten. Mm. Hur ser du dig att du vill se ut på scenen? Vad vill du ha med på scenen när du har du någonting Rensa planerat att det där ska jag ha på scenen? Jag har sådana olika sorters ljus och sånt där. Mm. Så nu ska du få ta och smälta det här lite grann? Ja, och ska du fira det här på något sätt att du har kommit med nu? Inte vet jag. På något sätt kanske. Börja med att gå ut ur vässan kanske. Ja, kanske, ja. Kanske mamma eller pappa kan fixa något till dig. Jag tycker de skulle kunna göra det. Ja, jag tycker att du ska få bestämma precis vad du ska få äta nu. Ja. Men vi säger tack. Vi tackar för oss och grattis Edith. Vi ses snart. Ja. Oj, nej. Oj. Stopp och se. Hej då Edith. Hej då. Hej då.